ställer sig fast på sover. Ja. Höga knän, höga knän, höga knän. Matta upp knäna. Lugna över kroppen, lugna över kroppen. Ståtlig, ståtlig. Höga knän, här är smack, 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 smack. Det är 10,000 volt om det, man måste leka det. Man smällar den och täcker min bakgrund. Ja, jag är uppe.